Jag skulle inte vilja byta ut någon plats på jorden med Museum Major. Varken i New York eller i London eller i Stockholm. Detta är ett museum där först och främst världens bästa målare under 7 års tid har ställt ut. Både Matisse och Bonnard och efter mig kommer Toulouse-Lautrec. Det låter inte klokt alltså. Och så veta att man själv hänger här med 80 målningar och en hel del foto från mina monumentala arbeten. Det här var den sista målningen efter 4 år på Valand. Man kan säga att det var examensprovet. Det är 2 stridande marskatter. Och jag får väl då säga att jag tycker fortfarande det ger mig mycket glädje. Det här är en målning gjord sommaren efter 1 år på Valand. Här hade jag fått order nästan av Endre Nemes att reducera mig, att ta bort allt oväsentligt, att arbeta med större hela partier. För att man kan säga sig så här att i en sån här målning, här kan man inte fuska, här finns ingenting som man kan slarva med. Här är allting kontrollerat. Och året innan, 48, då målade jag en tavla varje dag. Under sen nästa år, alltså detta året, så fick jag fram 4 målningar på hela sommaren. Så varje yta här är genomarbetad och genomdiskuterad. Och det är väldigt väsentligt när man lär sig att måla, att man ska veta exakt varför alla färger ska vara så eller så. Den här tavlan för mig, den handlar om en utsikt över södra Råda. Vi bodde då under ett par år i den prästgården till den gamla kyrkan. Och den låg där. Den ligger inte där längre. Den brann ner för bara några dagar sedan. Och det kommer att bli en grej för mig, en tragedi i min kropp så länge jag lever.
det här är en serie bilder på en fontän som jag gjorde i Falkenberg. Det är ett blästringsarbete. Det är också här. Va? Den står väldigt bra placerad utanför centralen eller järnvägsstation. Men det är många fina perspektiv så man kan se den här från långt håll. Va? Placeringen av ett konstverk är väldigt betydelsefullt. Den bästa grej kan bli galen och den sämsta kan bli faktiskt riktigt bra om det står rätt. Va? Här är ett arbete som jag är faktiskt väldigt upptagen av. Det är vägen från Landvetters flygplats in mot Göteborg. Det är säkert en av världens vackraste vägar från en flygplats in till en storstad. Man har hela Sverige i miniatyr och dessa berg här, de är ju som de vackraste katedraler och det har jag ljusat. Det känns som att 50 år av drömmar har knutits samman liksom. Va? Att säga att det är en säck med drömmar är väl lite märkligt, men det känns ändå på det viset. Mina drömmar började redan när jag var 8 år. Med att min far fick ett vykort från Folke Andreasson, en Göteborgskolorist, som just då var här i Paris. Det var en nocturnbild från Place de Théâtre här i Paris. Den var kolorerad, det var en fontän och bakom så stod det Louvre. Och jag visste redan då vad Louvre ville säga. Att där fanns Van Gogh, det fanns Gauguin och det fanns Seurat. Och det var reproduktioner som fanns ovanför min säng när jag var liten. Jag älskade ju Van Gogh, klart. Så jag skulle dit. Jag skulle till Paris. År 1948 sökte jag in på Valands konstskola. Och där blev då mitt måleri ifrån ett sakligt måleri med dessa natur, mossar och landskap från min hembygd Södra Råda. Redan efter ett år mycket reducerad i sin enkelhet. Så att ifrån de här landskapen som var ganska realistiska så blev det sen väldigt konstruktiva landskap. Jag fick renodla och ta bort så mycket som möjligt, sånt som ansågs vara oväsentligt, och jag kom in i en mycket puristisk period. 1948, alltså innan jag kom in på Valand, hade jag målat 28 målningar på sommaren. Medan året därpå, 1949, så blev det 5 målningar allt som man. Och 1952, då hade jag gått där sammanlagt 4 år. Då hade jag under tiden lärt mig att förstå Picasso. Hur han kunde få fram sina målningar. Och i mitt fall så målade jag en skinnknötte. Och en skinnknötte, om man ska få fram så att säga ljudet från smattret, då går det inte att måla den realistiskt. Då måste man hugga sönder den. Va? Och sen målade jag också en tavla som heter Stridande marskatter. Vid den här tiden då var jag Picasso-frälst, den saken är klar. Jag studerade och tänkte så starkt på Picasso och hans verk så till och med ibland så kunde jag nästan känna vad han skulle komma till nästa år. Och vid ett par tillfällen så slog det faktiskt ganska rätt. Och speciellt då kan jag väl säga så slog det ju spökligt rätt när det gällde sin Picasso-skulpturen i Kristinehamn. Picasso var väl den sista, kan man väl säga, som
jag hade som ideal. Sen har jag alltid tyckt om måleri överhuvudtaget och inte blivit gammalt måleri. Pour ma part et pour ma femme, cette exposition, c'est quelque chose d'extraordinaire. Dans un lieu, le meilleur à Paris. Je peux dire, je ne peux pas chercher, est-ce que j'ai une possibilité? Trouver un autre lieu, ni à Paris, ni à New York, ni à Londres, comme ici, pour ma peinture. Je ne sais pas, est-ce que vous avez encore vu mon catalogue? Mais dans le catalogue, c'est une petite photo avec une petite carte postale. Comme mon père a reçu un artiste peintre, comme a travaillé à Paris en 1938. À cette époque-là, je suis 8 ans. Quand j'ai vu cette photo, je suis amoureux. Je suis complètement amoureux de Paris.